Ja, Rickard Palmberg, Södertälje. Liten kort kommentar om matchen mot Karlskoga här. Nej, klart. Nu precis efter är det surt, men tyckte vi kom ut bra. Kom ut bättre än vi har gjort i de förra matcherna vi spelat. Tyckte vi hade de två första perioderna. Kom ut bra de sista, men sen de sista 5-7 minuterna. Ja, då skits det väl allt. Ja, vad hände egentligen? För att jag pratade med Edblom efter förra matchen. Jag tycker ni på något vis har hittat tillbaks mentalt och liksom lyckats styra upp det där. Då. Men nu var det lite... Ja, men det är väl lite, det hänger väl inte på något spelsystem direkt. Det är väl liksom lite för enkla misstag vi gör. Och då smäller det mot sådana bra lag som vi mötte idag. Ja, precis. Det är väl det. Enkla misstag vid fel tillfälle. Så. Ja, precis. Matchens lirare. Ja. Hur känns det då? Nej, det är klart. Tröst. Ja, det är klart. Det är alltid kul, men det är svårt att hitta någon lycka i något sånt när vi tappar matchen på slutet. Mm. Tidigare karriär, du kom från Division 1 där. Mm. Berätta lite om det. Kontra hur det är att komma till Allsvenskan. Ja, du. Det är klart, det är allt går lite fort där. Man får vara snabbare i huvudet med allting. Puck och det gäller att åka full fart i alla situationer. Det går inte att gå runt och grida liksom. Så klart så är det stor skillnad runt omkring. Hur vi organisationsmässigt folk och allt. Det är mycket proffsigare här. Och såklart, om man jämför så är det ganska stor skillnad. Ja. Snodde min fråga hur det kommer till Södertälje. Alltså, det är lite proffsigare allting. Och... Ja. Men det känns jätteproffsigt faktiskt. Det är första allsvenska klubben jag har. Men det känns skitproffsigt allting. Och det är perfekt. Ska vi se framåt den match då? Mora. Ja. Vad tror du om den? Det är också en tuff match. Ja, jag har bara sett hur jag har gått för dem. Och det har väl gått bra. Jag har aldrig mött Mora i A-lagssammanhang innan. Men tycker vi spelade bra nu de första 50-55 minuterna där. Och om vi kan hålla den standarden hela matchen så tror jag nog vi kan knipa 3 poäng. Mora har ju dippat lite grann på slutet. De har ju sjunkit lite grann och spelat ganska tajt mot de lag som de har spelat. Mora? Ja. Ja. Så att de är istället för att vara på väg uppåt så är de nästan på väg neråt, känns det lite grann som. Ja. Man har känt att man har något övertag av det. Jag vet inte. Jag vill inte det riktigt personligt, men det är väl klart ett lag som är lite på nedgång, om du säger så är det klart. Det är väl alltid bättre att möta sådana lag än som ett lag som har gått riktigt bra nu på slutet. Som Karlskoga har gjort. Ja, precis. Ja, men vi får tacka så mycket. Ja, tack själva. Hörs vi om. Ja, det gör vi. Tack. Ja.